Hallå alla storfiskare! Just nu är en perfekt tid för att fiska stor gädda och stor abborre, för det är i början av november. Men jag ska faktiskt inte fiska det, utan jag ska fiska stor mött, vimma, brax och kanske björkna i denna älven som är bakom mig. Och vitfiskar är faktiskt inte jättebra att fiska så här sent på hösten. Det går, men det är inte bästa tiden. Men ändå så tror jag att jag kan fånga ett par riktigt fina fiskar idag. Så nu går vi ner till platsen och börjar tackla upp sakerna. Så ska jag visa er hur jag gör när jag ska fiska mött och sådana vitfiskar så här sent på året. Och det här som jag kommer fiska idag, och jag kommer redan nu få ursäkta för ljudet, men i detta röret, det är ett avlopp, så rinner det ut mat, det är ganska varmt vatten som rinner ut och det syresätter vattnet, vilket gör att just här är ett perfekt ställe för vitfiskar som brax, mött, vimma, björkna, och bara stå och vänta på att det ska rinna ut mat från röret. Så här kommer jag att fiska idag. Den här turen var egentligen inte planerad, så jag har inte med mig exakt rätt utrustning som behövs, men du går givetvis att fiska med typ abborrutrustning ändå. Så vad jag hittade i bilen var mitt sån där Gator Baitfish abborrespö. Det som är bra, det som gör att detta spö fungerar till sånt här fiske är en sån här mjuk topp. Och det är viktigt när man fiskar sån här vitfiskar, för man fiskar med ganska små krokar och de har ganska sån där känsliga munnar. Och det gäller att ha ett spö som ger med sig ganska bra, som inte är för styvt. Och sen tog jag bara en sån här vanlig hasperulle med nylonlina. Och sen så, jag kommer flötmeta, och så här ser det tacklet ut. Längst ner här så har jag en enkelkrok i storlek 8 eller 10, perfekt storlek. Och över så har jag satt den på en tafs här som är cirka 20 cm lång i storlek 0,22 mm tjocklek. Och över så har jag först ett napphagel för att tynga ner flötet. Och sen så har jag lite längre upp här 2 stycken napphagel. För att man ska ha dem lite utspridda. Man ska ha en lite längre ner som själva nappindikator. Och sen ska man ha själva huvudtyngderna längre upp. Och längst upp här så har jag ett avonflöte som är ungefär 4 gram. Som jag bara satt fast på linan ungefär. Jag kommer fiska på ungefär 1-1,5 meters djup. Sitter den bara fast här. Och man kan enkelt justera den upp och ner på linan om man skulle vilja det. Och som bete så kommer jag börja med maggot. Jag kommer sätta på ungefär 4 stycken på kroken. Och maggot är ett bete som typ alltid brukar fungera bra. Jag har även med mig en burk med mask. Och jag ska testa lite, men jag kommer börja med 4-5 stycken maggot på kroken. Så det jag gör nu är att jag kommer kasta ut flötet och sen så kommer jag bara låta det drifta med här i strömkanten. Och sen så hoppas jag att det kommer komma någon fisk och ta den medan den glider här. Och ofta så brukar det inte ta jättelång tid innan på första hugget. För det brukar alltid stå mängder med fisk här. Jag ska bara se om jag har tur nu när jag filmar. Nej. Och så brukar alltid stå mest fisk precis här i början av strömkanten. Så nära vattenfallet som möjligt. Där, nu har jag en. Tog inte jättelång tid. Ska vi se vad det är för någonting. Det brukar vara mest brax här. Så förmodligen är det en brax. Och som ni ser här så är detta spöet inte... jag kan pressa hur mycket som helst med detta spöet. För det är ett ganska lätt abborrespö. Men det är en brax är det. Jag får se om jag får in den och kämpar ganska bra när det är så här strömmande vatten. Jag har med mig en hov här. Bara att jag pressar in den. Så, där satt den. Första fisken för idag. En ganska liten brax, och på detta stället, jag vill egentligen ha vimmor och stora björknor. Men på detta stället är det typ, du får typ 30 braxar innan du får någon annan fisk. Så det gäller bara att ta sig igenom de här fiskarna. Men även om det är en brax så är de ganska roliga att fightas med. Så nu ska jag bara släppa i den och sen så se om jag kan fånga någon mer fisk. Och det kommer jag garanterat att göra. Hej då med det, brax! Där! Nu har jag en brax här. Skaplig brax. Alltså det är helt sjukt hur de kämpar i denna strömmen alltså.
Man tror inte att braxar kämpar så mycket, men när det är så här strömt så är de rätt så starka. Ska se om jag kan landa den här. Ta bara fram hoven som ligger här. Och sen bara i med det. Perfekt! Andra braxen för mig idag. Och de är ju roliga att få, men nu vill jag ha en vimma eller en björkna eller en stor mött. Så vi tar bara slänga tillbaka den igen och hoppas att nästa fisk är en ananat. Där, fisk. Där har vi en. Där har jag en brax. Igen. Såklart. Ingen björkna eller vimma eller mött. Som jag sa, det är helt fullt med braxar här. Ta hoven här. Så. Kommer det. Perfekt. Och denna braxen skulle jag tro väger kanske nästan 2 kilo. Så det är ändå hyfsade braxar man får, men nu vill jag ha en vimma. Så hej då med det. Och sen när man fiskar brax så här så är det viktigt att ha fräscha maggot när man kör. Så tar jag bara och sätter på 4 stycken maggot igen som vanligt på kroken. Jag märker att 4 stycken är perfekt att köra här. 2 röda och ja, det blev 3 röda och en vita, men det spelar inte så stor roll. Bara lite maggot som är där på och fladdrar så blir det perfekt. Där. Och det vimma. Det är inte någon brax. De här vimmorna är så sjukt starka. Snarare inte. Nej, vad fan. Det är en lax. Det är en lax, en öring. Vad fan. En liten öring är det. Eller lax, jag vet inte. Lax eller öring. Ska vi se här om jag får upp den. En liten lax. Eller öring. I med det. På hoven. Där. Blir du hovad. Och sen så de här laxfiskarna kan vara ganska känsliga. Så det gäller att de ligger i vattnet här. Man får egentligen inte fiska öring eller lax på detta stället. Och det gjorde jag inte heller. För jag använde maggot och försökte fiska brax. Men som ni ser så gäller det att vara ganska snabb och hantera med dem. Så länge de ligger i vattnet är det lugnt. Men jag ska inte ta ut, den ska inte få ligga här i hoven mer än nödvändigt. Så nu ska jag bara kroka av den. Så ska vi släppa i den igen. Men det är så himla snygg alltså, de här öringarna. Eller lax, jag vet inte vad det är. Jag tror det är en öring. Så, nu var kroken loss från fisken. Och så gäller det innan man tar en sån här öring. Det är viktigt att blöta händerna innan vi släpper i den. Så bara, hej då med det. Det var ju kul att få en lax eller öring. Jag vet inte, jag tror faktiskt att det var en öring. Kämpade på lite mer än de där braxarna. Men nu är det så att nu börjar jag bli ganska hungrig. Så det har varit en bra morgon så här. Men nu är det dags att fika. Och sen så bara på det igen. Nu är det slutfikat för idag. Dagarna här i november är ganska korta så det gäller att ta vara på tiden så mycket som möjligt. Så nu är det dags att gå ner där och fortsätta att fiska. Just nu sätter det riktigt ösfiske. Det hugger typ brax efter brax efter brax. Men nu vill jag ha en annan dag. Det var kul att få den där havsöringen innan. Men jag hoppas att jag kan visa er hur en vimma ser ut på detta stället. För vimmorna här växer sig faktiskt ganska riktigt stora.
Så nu slänger jag bara i braxen och fortsätter att fiska. Men det står mängder med braxar här, det kan jag lova er. Den här braxen får avsluta en väldigt braxrik dag. Jag tror jag har fått hur många braxar som helst. Jag har garanterat fått över typ 30-40 braxar. Så det var ett jätteskön höstdag. Åka ut så här, fiska några timmar. Ha kul metespass med flötmete. Och nu är det dags att plocka ihop, åka hem och släppa tillbaka denna fina braxen. Och även havsöringen var väldigt kul att få. Men om ni tyckte om videon, glöm inte att gilla. Så jag vet att ni vill se mer sådana här meterfilmer. Prenumerera på kanalen och följ mig på Instagram @Tobias Ekvalls samt på Facebook. Länkar finns i beskrivningen. Ha det så bra, skitfiske på er.